Hej på er allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi äntligen testa bland annat What's Your Power, nya paletten ifrån Glossgods. Kolla på den här, alltså förlåt men har ni sett någonting finare hela era liv? Jag tror faktiskt inte det. Och de har också släppt nya powerliners. Vi ska också titta in på den otroligt populära basen ifrån Westman Atelier. Ny brightener, eller vad ska man säga, concealer från Glowish, alltså Huda Beauty. Vi har nya blush från Lumene, vi har nya bronzers ifrån LO Cosmetics. Och vi ska också testa, alltså jag har haft dem här hemma så länge, det är dags nu. Det här är från The Shables, jag vet inte hur man säger det, jag är ledsen. Det är ett nytt svenskt sminkmärke som har massa läppprodukter. De tänkte jag också att vi skulle dyka in idag. Och lite annat gott och blandat. Så jag hoppas att ni är taggade på en testa nytt smink med mig. Och om ni inte har någonting emot det, så tycker jag att vi kör igång. Okej, vi ska börja med ögonen i vanlig ordning, men jag börjar först med brynen. Det här är en produkt ifrån Gosh, som är ett väldigt, väldigt populärt danskt märke. De finns i Sverige. Och det här är deras Brow Lift Lamination Gel. Och jag hoppas att den här kommer att hålla mina bryn på plats. Jag kommer börja med att sätta mina små flätor här bakom mina öron. Och sen så kommer jag att börja jobba in den här. Så här ser den alltså ut då i förpackningen. Men det är alltså en lyfta. Oj, den är typ blå. Jag gissar ju att den kommer att torka ner. Jag börjar i alla fall med att jobba in den i hela mina bryn. Jag vet inte exakt hur de vill att man jobbar med den här. Men det är så här jag jobbar med de flesta. Såna här. Men gud, de är verkligen blå. Jag hoppas att, den här torkar ner. Men jag jobbar i alla fall in den i brynet helt. Och sen så kommer jag laminera dem på plats. Jag gillar den här typen av produkt väldigt mycket. Men det viktigaste är att de torkar ganska fort. Och gör de inte det, då finns det ingen anledning. Jag tar nästan alltid sen en ren spoolie, alltså som inte har någon produkt. Och borstar dem på plats. Så att man inte, ni vet, lyfter produkten så mycket. Gud, den är verkligen blå. Den verkar inte heller ha så mycket staying power, om jag ska vara ärlig. De stannar ju inte på sin plats direkt. Jag ska se vad som händer om jag trycker dem på plats. Kanske. Jag vet inte fan, hörni. Den är väldigt klibbig. Jag trycker fast den istället då med spolen då. Alltså brynprodukter hörni, det är typ min nemesis att testa nu med det här. Det blir aldrig som jag vill ha det. Det är bara den här som är slut här hemma. Brow Games Brow Lift Vax som är min, som funkar. Vet ni vad jag ska låta, vet ni vad jag tror jag ska ta lite till. Jag undrar om inte jag petade bort för mycket. Oj, det är en borste här också. Okej, jag såg inte det. Gud vad smidigt, okej då ska jag göra så här igen. Jag lägger bara lite till produkt. Därför att jag lyckades nog ta bort mycket när jag höll på. Oh my god, okej, okay, I'm excited. I den här då så finns det en liten borstis. Okej. Okay. I like this. Jag gillar verkligen borsten. Okej, okay, jag ska bara låta den här stelna nu. Innan vi fortsätter, det är också en liten kam, det är en borste. Och en kam. Kolla. Nu ni. Okej, jag behövde nog bara lära mig hur den här funkade, om ni förstår. Jag låter den torka innan vi fortsätter med ögonen. Okej, det är inte en ny favoritprodukt, I'm sorry. Men jag tycker om den verkligen mycket. Den är väldigt, väldigt kladdig och får nog håren att sitta bra. Vi ska se ifall de fortsätter att sitta uppe bra under tiden som vi fortsätter. Jag är fortfarande lite så här, de är så kladdiga uppe på. Så fort jag kommer att komma åt dem här så kommer ju jag att klibbas fast. Jag ska bara testa en sista gång vad som händer om jag trycker fast dem. Det här är bara baksidan av en pensel. Jag skulle bara vilja ha dem lite mer uppåt, jag vet inte. Oh, de är i alla fall fina. I do not mind them. Gud vad mycket hår det var här. Nu, oh men herregud, Lord have mercy. Jag är så jävla taggad. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur taggad jag är på den här. Ni vet att jag älskar Glossgods. Och den här har de precis släppt här i veckan nu som har varit. Och kolla bara vad fin den är.
Nej men alltså den är så himlans fin. Glossgods är ju ett svenskt märke, de är baserade i Umeå. Jag har sedan jättelänge tillbaka, det är 3 år sedan nu faktiskt, jobbat med Glossgods tidigare och släppt min helt egna ögonskuggspalett som heter Incendio. Och den finns fortfarande kvar att köpa, men det är som sagt 3 år sedan vi släppte den. Men hur som helst så älskar jag Glossgods formula to death och I'm very excited. Vanligtvis när de släpper nya kollektioner så här så finns det aldrig några typer av rabattkoder. Men jag tjatade till mig en kod och jag kunde i alla fall tjata till mig 10%. Så är ni sugna på den här kollektionen eller någonting annat från Glossgods, för de har ju alltså släppt då 4 stycken eyeliners också, såna här duo eyeliners. Om ni är sugna på de här eller någonting annat från Glossgods så kan ni använda koden Margareta så får ni i alla fall 10% på rubb och stubb, inklusive den här nya paletten. Och I'm very excited, jag är helt övertygad om att den kommer att vara så jävla bra. Alltså jag, I am over the moon så att säga, säker på att den här kommer att vara bra. Margareta alltså, det är en affiliate code vilket betyder att jag får lite provision när ni använder den. Men you do you boo, nu hoppar vi in då. Vad gör Glossgods då allra bäst i hela världen? Det här är min absoluta favorit ögonskuggsbas. Den här är typ slut som ni ser. Jag använder i stort sett ingen annan ögonskuggsbas. Jag har den här i färgen 3. Och Glossgods säljer den här exklusivt på sin hemsida numera. Nu ska vi ha en liten flat pencil och jobba ut den här. Och ni vet ju att det här är den här ögonskuggsbasen som jag använder. Så ska ni ändå beställa någonting från Glossgods. Den här paletten, en eyeliner, you name it, då kan ni använda, eller ja det kan ni också göra, men då kan ni köpa den här. Det är livets bästa ögonskuggsprimer och det, alltså sen den släpptes för, ja men typ kanske 3 år sedan, kanske 2 år sedan, jag vet inte, så har jag inte använt någonting annat. Jag testar lite annat ibland men det finns ingenting som den här. Åh, jag är så taggad på den här paletten! Går sedan in med en liten svamp bara och suger upp överflöd. Okej, jag tar kanske tillbaka vad jag sa om den här lilla brynprodukten. Den är sjukt bra, kolla. Nu har den liksom torkat helt, den hade bara lite längre torkningstid än vad jag är van vid. Men gud, de sitter som Las Berrios. Okej, det ska bli jättespännande att testa den mer. Men nu ska vi äntligen hoppa in i den här fantastiska regnbågsdrömmen. Okej, jag är så taggad, jag vet inte ens var jag ska börja. Jag tänkte att jag ska använda den här och den lila och den rosa och kanske den gröna. Nej, jag bara börjar. Jag skulle också då, om jag inte visade dem då. Det här är alltså, nu ska vi se här. Glossgods har alltså släppt i den här kollektionen, kan jag få hålla alla 4? 4 stycken nya powerliners. Det här är alltså deras vattenaktiverade eyeliners. Ni vet att jag använder de här massor. Följer ni mig på Instagram så har ni sett massor av små blomkonster på senaste år. Då är det alltid de här jag använder. Och nu har de då släppt, jag tror att några är nya färger och några är sådana som de har haft tidigare. Men de är nu då alltså i duos. Ska se om ni får någon fokus. Så att det är 2 färger i en. Så att man slipper att ha så, köpa så många. Så det blir liksom halva priset, ni förstår. Och jag tänker definitivt att jag ska använda dem lite grann. Men nu ögonskugga. Och jag tror att jag börjar med Unapologetic. Här borta, den lila. Smack, boom. They did this. Oj. Ja, vad ska jag säga? Hörrni, vad ska jag säga? Vad vill ni höra? Och jävla vilken fin lila. Den matchar lilan på min klänning också. Perfectly. Och innan ni frågar vart klänningen är ifrån så är den alltid ifrån Monki. Är den inte från Linda Maries kollektion med Ella så är den ifrån Monki. Sen tror jag att jag lägger... Shit, jag kanske inte kommer kunna använda de blågröna. Jag tror att jag lägger den här färgen. Som heter Curious, alltså den typ orange man ska säga. Här. Jag har ju tänkt att jag ska göra ett half cut crease så att jag kan testa en eyeliner också. Och gud, den här färgen är så fin. Kolla de här ihop. Oj. Det är ju då en blandning mellan pasteller och neoner i den här paletten. Vilken är en otroligt spännande kombination. Tycker jag. Oj, vilken fin färg. Den blev lite mörkare, jag vet inte om jag var lite fuktigare där i min fold eller om det är skuggan bara. Ja, it doesn't matter. Jag ska ju ändå skära här.
Jag vet inte varför det blev så. Oj. Ja, det spelar ingen roll, för jag ska ju ändå skära där sen. Men jag fortsätter vidare packa på. Nu tar jag en fluffigare pensel, det här är Flares. Ja, spelar ingen roll vad jag använt innan, men ja, det spelar ingen roll, ni är väl trötta på det här. Det var i alla fall den lila, använde jag en MAC 217 Hiccups lilla påpackningspensel, och nu är det en Flare Rounded Blending Brush. Och nu kommer jag ta Optimistic, som är den rosa skuggan, och lägga över den lila. Vilka skuggor, kolla vilken färg. Nu helt oplanerat så blir det precis samma färg som jag har på min klänning. Nu packar jag bara på, jag bländar ingenting egentligen. Jag ska se så att jag är nöjd med alla färgkombinationer innan jag tar massa tid och bländar. Sen blir det alltid lite bländat såklart när man liksom trycker på så här, eller vad man ska säga. Jag tar den sista fluffy pensel upp, och jag tar den här gula nu då, som heter Ambitious. Den är typ lite gulgrön dock, den är inte tvärgul. Den är väldigt neonig, och sen så kommer jag blända den direkt över den orangea. Inte så superpigmenterad, eller? Jag ska börja med att ta en mindre pensel. Den här var inte lika pigmenterad som de andra färgerna i paletten. Det kan jag säga direkt, den här vet jag inte riktigt. De andra tre superfina än så länge. Den här gula, ja, den är ju här. Alltså en gul är svårt alltså. Jag har tagit fram en gul själv med Glossgods då en gång i tiden, när jag gjorde Incendio. Och det är svårt alltså, det var en av de skuggorna vi hade allra svårast med, kommer jag ihåg. Men det där kommer bli tvärbra. Jag ska ju skära cut creaset där sen. Så jag fortsätter att blända med den här. Det här är en stor fluffig pensel från Makeup Store. Men den syns ju där, ser ni. Det här kommer bli en riktigt fire ögonskuggning, tror jag. När jag är färdig. Just nu så ser jag ut som en panda. Jag bländar lite grann med förra penseln och förra färgen. Här då den här peachiga, aprikosiga. In i den här gula alltså. Och sen så tar jag då, nu när jag är nöjd med placeringarna, så tar jag den stora fluffiga penseln med rosa, som jag packade på den rosa med, och bländar ut de här. Som sagt, det här är en typ av look som ser helt crazy ut ända tills man är färdig. Alltså till sekunden fransarna är på, då bara ah, got you. Fram tills dess, Coco Bananas. Den här lila, den första som jag la på, den lila är min favorit i paletten, kan jag säga. Alltså av de matta. De där gröna då, eller den här, den här, och hur mycket ska jag göra en look med den då? Jag ska försöka göra en look med den här paletten i min story. Eller vad heter det, på min Instagram menar jag. För att det här är ju liksom allt jag gillar i en ögonskuggspalett. Alltså jag vet bara det. Okej, jag ska blända lite till, men för att jag ska veta vad jag ska blända någonstans, så kommer jag nu att ta ögonskuggsbasen, den har jag här. Okej, så nu kommer jag skära ut och ta för cut crease, och det jag egentligen gör är att ta en ögonskuggsbas, alltså that base då i färg nummer 3, på min hand, på en platt pensel, och sen skär jag ut vart jag sedan vill ha skimret. Och jag drar ut den ganska långt i den här looken, för att jag vill ha plats för en eyeliner över cut crease looken sen. Okej, så när jag har fått den här cut crease delen på plats, då bländar jag kanten igen mellan själva cut creasen och den lila här ute, och ser till att allting är så pass bländat som jag vill ha det. Jag känner typ att jag vill ha den rosa. Jag ska bara se till att det inte är så mycket pigment på min borste. Jag känner typ att jag vill ha den här bländad lite till. Så då passar jag på att göra det medan jag har chansen, så att säga. Annars så tycker jag att den här delen, nu lägger jag inte emot, ser ni, är ganska väl bländad och fin och så. Men den rosa kan alltid behöva lite till. Whoop, nu håller jag på att slänga en pensel åt fanders. Nu ska vi ha en ny platt pensel. Jag tror att jag gör så. Frågan är, jag tänker att jag ska använda lila och den orangea. Frågan är om jag ska lägga den orangea där och den lila längst in. Undrar om jag ska leva så farligt. Det här är alltså Brilliant då, som är den skimriga lila blå skuggan. Här är definitivt, jag vet inte, det är någonting med Glossgods, det här är den platta penseln från Flare. Det är någonting med Glossgods formula och den, de går aldrig bra ihop. Och jag tänker varje gång att jag låtsas. Och varje gång så går jag på det igen liksom, jag ska hitta en annan bara. Vi gör ett nytt försök, det här är mycket bättre. Det här, den här är ifrån MAC och är inte en syntetisk pensel, det kanske är det. Det här är deras 242. 242. Och den lägger jag här nu då
i inre kanten bara. Åh, jävlar vad fin. Lord. Alltså de skimriga skuggorna i de här remixpaletterna från Gloss Gods är liksom, ja, det är så sjukt. Om ni inte äger en så borde ni äga en. Jag kan ju säga att det är att det finns ju mycket fler neutrala paletter i de här varianterna. Men jag älskar ju färg, det vet ni ju. Okej, okay, jag drar bara bort överflöd på mina mjukisbyxor här. Så jävla classy. Och sen så går jag direkt in i den orangea då, som heter Powerful. Om jag inte sa vad den orangea hette så heter den Brilliant. Och sen lägger jag den här. Oj, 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 oj. Jajamän! Oj, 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 jag känner mig så snygg nu. 10 utav 10. Och sen då så i alla fall så bländar jag här kanten lite grann med det lila igen. I love it. Nej men alltså jag älskar det så mycket. Kolla. Det är så fint. Det är så fint. Jag kan inte med ord säga hur fint det är. Fantastiskt fint jobbat med paletten. Det enda jag har att säga till och med är att jag vet inte, älskar inte den gula. Gör jag inte. Jag ska testa den lite mer såklart. Men jag tycker att den är lite för lågt pigmenterad. Allt det andra lika fint som Gloss Gods alltid släpper. Love that for us. Nu ska jag då lägga en liten sån här eyeliner. Och egentligen så behöver jag ju inte, för att jag har ju så mycket på ögonen, men jag kan inte låta bli. De här är ju liksom ljuvliga gånger ljuvliga. Och jag tror att jag ska använda den lila och den orangea duon. Det här är alltså Powerful och Valuable. Så här ser den ut. Och jag tror att jag kommer göra en duo liner både på den här och den här. Och om ni inte någon gång har testat Gloss Gods penslar, de är ganska nya, de har inte svinmånga, de är så himla fina. Men den här eyelinerpenseln, han är så tunn och han är så fin. Jag hade ett nytt paket, eller det här är en ny från, alltså som jag fick i det här paketet från Gloss Gods. Men jag har en sedan tidigare som jag älskar. Okej, körde i lite vätska där. Jag tror att jag börjar med den orangea. Jag har ingen logisk, nej vet du vad? Det ska jag inte göra förresten. Och varför? Jo, för att jag tror att jag lägger det orangea här ute så att det slår mot det rosa. Och så lägger det rosa här ute, här inne, som slår mot det orangea. Förstår ni? Så att det blir tvärtom. Så jag börjar med det rosa istället. Jag bländar här. Vilken konsistens man vill ha såna här små vattenaktiverade eyeliners, det vet bara du själv. Jag gillar en ganska tjock konsistens. Den är nästan bäst när den har fått stå lite grann, ni vet, och torkat upp lite. Men, det har vi inte tid med här. Och sen ser jag då till att spetsen är väldigt rak. Och sen, ja, så lägger jag den här. Nej men kolla, vilken perfekt liten rak linje den här eyelinerpenseln gör. Det är faktiskt ganska sjukt, jag har ganska mycket eyelinerpenslar. Men jag har aldrig varit med om maken med en mer lättjobbad och tunn pensel. Absolutely wonderful. Se till att den är helt rak. Jag kommer göra allting som jag behöver göra med den lila. Eller med den rosa som jag är på en gång. Så nu kommer jag lägger den emot mer när jag gör här nere. Men nu när jag ska göra här då, så använder jag tippen mer. Jag kommer kanske behöva gå in med den rosa igen sen för att avgöra hur jag vill ha den, men ska vi se här. Nu la jag den direkt som en snopp. Fuck. Fördelen med dem är att man kan torka av dem ganska bra innan de har torkat. Okej, hörni, när jag har lagt allting med där jag vill ha allt det rosa, då går jag in och bländar den orangea delen nu. Och om ni någonsin blandar ihop de här färgerna för mycket, spruta bara lite vatten och sen torkar ni av med en trasa. Så är det som ny igen. Kan jag säga. Okej, som sagt, hur tjock ni vill ha den, det avgör ni själva. Nu lägger jag då den här delen. Nu ska vi se, jag behöver lite mer produkt för att den ska glida
fint. Var inte för snåla med produkten som sagt på penseln om ni vill kunna göra det liksom i ett stroke liksom. Så där. Har man då för lite produkt på penseln så kommer det aldrig att gå. Så. Snyggt. Fan vad jag hade böjda fransar idag då. Det var så mycket på själva fransluringen. Wow. Jag vet inte vad jag ska säga. Vad jag tycker. Fan, jag ångrar nästan att jag gjorde den där rosa där. Men nu är det väl bara att fortsätta i sig. När jag har gjort den där eyeliner, då tar jag lite ny rosa. Jag drar för att det ska vara lättast att blanda ihop dem. Och innan de här har torkat nu då, så blandar jag ihop den orangea och den rosa. Och där är det viktigt tycker jag att det inte blir som en skarp kant, utan det ska bli som en färg. Och då behöver man ju lite mer vatten liksom för att få ihop den. Jag har också ångrat mig angående den här eyeliner och ångrar mig nu att jag la den. Så nu tar jag bara en tops här. Och förstör min ögonskugga. Och då tänker ni, oh lord have mercy, vad håller hon på med? Men oroa er inte. Jag har ångrat mig förut. Oh, jag vet, spotta inte i ansiktet. Eller spotta inte på er tops och ta i ansiktet. Men jag har inget kramvatten här nere. Så nu är det som det. Åh, vad fint det blev. Det är lugnt. Det är lugnt, hörni. Chillax. Chillax, chillax. Nu tar jag då en lite mindre pensel. Och vad heter det? En lite mindre pensel. Och skimmerskuggorna. Och där hörni är det som att den där lilla eyelinern aldrig har funnits. Det kanske syns mini mycket, men alltså jag känner mig nöjd med den här looken ändå hörni. Det kan inte alltid bli 100% perfekt. Det är liksom inte så. Oj snälla, jag river hela bordet här. Men det är liksom inte så jag jobbar när det kommer till smink. It is what it is. Jag tar också jättelite på och bara bländar in den här lila eller orangea längst upp där. Så att det verkligen blir en skarp kant också. Very important to me. Och där hörni, har ni en färdig look med What's Up Power från Gloss Gods och powerlinerna. Alltså det här kommer bli så bra, vänta ni bara en minut tills jag får på mig ett par fransar. Och sen ska ni få se hur sjukt snyggt den här looken blev om jag säger så själv. Jag kommer också ha ögonskuggor under sen, men det vet ni att jag gör när jag har gjort min bas. Så jag tar bort det som har ramlat ner, inte jättemycket. Superfin palett, superfina eyeliners, de här är inte omformulerade. Inte ens nya färger, de är bara ihoptryckta, men I'm very excited about it. Om ni ska köpa eyelinerna, köp den här penseln. Det är en så jävla bra eyelinerpensel verkligen. Så himla nöjd. Nu springer jag och sätter på mig ett par fransar innan vi fortsätter. Okej hörni, fransarna är på. Nu hade lite svårt att sätta på den här sidan. Oklart varför. Det har ju, ja fan. Så om den ser lite wonky ut, då får den göra det. Sminket kan fan inte alltid vara perfekt. Nu ska vi testa någonting som jag är så jävla taggad på. Det här är från Westman Atelier. Och det är ett riktigt, riktigt lyxmärke. Och det här är deras Vital Skincare Complexion Drops. Och i Sverige så är det Kao Parfumeri som har Westman Atelier. Och alltså mängden hype den här har fått. Min kompis Lina, Glow Addictions på Instagram, har en tävling där hon har en testpanel av massor av människor som testar saker och de korar vinnarna. Och den här vann bästa tinted moisturizer eller lättare foundation serie. Och jag är så himla taggad. Jag har den här för en Atelier 2. Eller förresten 11 kanske. För att, alltså, två stycken så, för jag tror att det är romerska siffror. Skitsamma. Vi ska se här nu då. Och den har en så fin förpackning. Åh! Oh! Okej, för det första, jag måste skaka bättre. Mycket bättre. Jag tyckte att jag skakade den så förbannat innan. Oj. Går bara ta bort det här så att det inte blir överdrivet flottigt där. Okej, vi gör ett nytt försök. Okej, färgen är i alla fall jävligt bra. Bra valt, Margareta. Okej. Jag vet inte om jag ska jobba med fingrar eller svamp. Men jag är ju en svamp kind of girl. Så låt oss. Ho! Alltså den här är så hypad. Den har också gått viralt. Den luktar ganska illa. Och det är inte att den är gammal, för den här är inte så länge sedan den här släpptes. Så att även om
den skulle ha stått, förstår ni, på en hylla, så kan den liksom inte ha hunnit härskna. Den luktar fan lite härsket, inte svampen eller? Nej, det är ju basen. Jag tänkte om det var svampen som hade legat rutten i någon låda, ni vet. Men icke. Asså! Kolla. Okej. Några droppar. Oj. Svår dosering. Kolla vad fin. Nej. Oj, oj, oj. Jag förstår nu. Skoja icke med mig. Vad tjusig. Okej. Wow. Shit vad vi har haft tur med basarna på senaste. Jag blir helt till mig. Den här är så fin, jag förstår verkligen vad de menar. Den här lilla busen är ändå dyr. Jag vet inte exakt hur många milliliter det är. Nu ska vi se. Made in Italy. Förståeligt, lyxigt AF. Jo, det är 30 milliliter. Så det är liksom en standardstorlek på foundation. Så bli inte rädd över att förpackningen är liten. Den är så snygg och lyxig. Och kolla bara hur den ser ut på min hud. Jag kan säga att det här kommer ju vara någonting för alla som är lite torrare. För det är en ganska fet formula. Som ger otroligt mycket näring. Det kan jag känna liksom direkt på huden. Och den här kommer ju absolut inte torka ut min hud. Okej, okay, så himla fin. Taggad. Jag har en till Westman Atelier-produkt som vi snart ska testa. Men innan vi gör det så ska vi hoppa in i det här. Det här är från Glowish som är en underliner, om man ska säga, på Huda Beauty. Det är liksom Glowish by Huda Beauty. Och det är Bright Light Sheer Concealer. Det här är alltså en uppljusande lätt concealer som jag tänkte skulle passa perfectly till, till den här basen. Och Glowish gör en fantastisk fin typ tinted moisturizer eller så. Så jag är väldigt taggad. Jag köpte den här, om ni såg min haul nyligen. Så som sagt, den här fixade jag i Stockholm och den här fixade jag i Stockholm. Åh, snygg liten applikator. Och det här ska då vara som sagt en väldigt lätt concealer. Och jag lägger den under ögonen, men jag lägger också lite grann i mitten av mitt ansikte. För att få en fin genomgående känsla. So exciting. Oj, jag lätt, ja. Kolla bara. Det säger bara. Kolla nu i pannan. Hur många duttar. En. Borta. Två. Bländad liksom. Oj, vad fin. Okej. Okay. Men den har ändå lite täckning måste jag säga, men väldigt mycket ljusreflekterande partiklar. Alltså den är väldigt, som ni ser, kanske glansig liksom. På ett bra sätt, och den slår direkt bort liksom de mörka ringarna utan att ha tvär mycket täckning. Det är en väldigt speciell typ av concealer som gör det. Det är lite så här touche éclat från YSL, ni vet den typen av känsla. Jag gillar typ mer hur, för jag har köpt den här än, men inte heller testat. Det kommer en Rare Beauty video någonting. Men Rare Beauty har ju också släppt en sån här under eye brightener. Och jag skulle säga att den här typen av produkt faller under den kategorien. För att det är inte direkt en concealer som är till för att täcka, utan det är för att ljusa upp och få en och se piggare ut och så. Övertygad om att man skulle ge den här om man gillar den här no makeup makeup looken liksom. Men shit, alltså kolla min bas nu. Älskar. Innan vi går in med några som helst puderprodukter så har jag en till sak från Westman Atelier. Och det här är alltså Pärla, deras Lit Up Highlighter Stick. Och de på Kao Parfumeri var så här: du måste. Och den här är limiterad edition. Och kolla bara på den här. Kolla på den. Jag ska bara värma upp den lite. Det är det som är grejen liksom. Kolla. Så jag tänkte att jag skulle... Jag kommer definitivt att applicera med fingrar, för det är verkligen en produkt som ska värmas upp. Och sen kommer jag att highlighta mitt ansikte. Kommer jag highlighta mitt ansikte innan jag lägger bronzer eller puder eller någonting. Nej, kolla vilken glans. Och med den här basen. Okej, jag förstår nu hörni. Jag gör verkligen det. Jag har testat en del från Westman Atelier och tycker väldigt mycket om märket, men det är lite så här, jag gillar ju väldigt mycket smink och ibland så känner jag lite att jag inte riktigt vet när jag ska sminka mig på det här viset, men kolla bara på den här. Gillar ni verkligen en glansig highlighter, förstår ni vad jag menar? Alltså jag ser ju blöt ut, om ni gillar den typen av look så kommer ni älska den här. Och det här är som sagt det färgen Pärla då. Och den är så fin. Den är så fin. De här produkterna tycker jag går okej med svamp, men bäst med fingrarna.
sämst med borste. Det är bara personlig preferens, men kolla bara. Jag ser så jävla fräsch ut om jag får säga så själv. Jag ska sätta mina underögon lite. Och Make the Make har släppt, ni har ju sett kanske om ni följer mig på TikTok och Instagram och så, att jag testade Make the Makes blush stick som också är jättefina. Men i samma släpp så släppte de Cilla Marine Translucent Setting Powder. Och jag har inte hunnit testa det här än, så att jag tänkte, vänta, måste ta bort plasten. Jag tänkte att jag skulle passa på idag. Jag gillar ju verkligen Make the Make och tycker att de har mycket bra produkter. Jag hatar när det är 600 lager plast i de här jävlarna. Jag får inte upp er. Den här var i alla fall inte så farligt. Men den här i alla fall så ska tydligen vara väldigt trevlig, blurrande, inte för matt. Jag tar sedan en puderpuff. Det här är LO Cosmetics puderpuff som ni vet att jag älskar. Då ska vi se här först och främst såklart, så att ingenting sitter, ligger i de fina linjerna under ögat redan. Jag tycker ju då att Make the Make då, som är Skinsluters egna sminkmärke och hudvårdsmärke för som inte vet. De, oj vad fin. Undrar om den här slår flashback hörni. Oj, här har jag lite hår igen. Den är så himla tunn. Oj. Vad matt och fin hörni. Nu vill ju jag se ut som en oil slick idag, men jag vill inte alltid se ut som en oil slick i hela ansiktet. Jättelätt i konsistensen. Och jag skulle säga det innan jag blev distraherad av mina egna känslor, att jag tycker att Make the Make gör extremt bra krämprodukter. Helt OK puderprodukter. Några sticker ut typ som deras facepaletter och så. Men den här, oj nu hällde jag puder här överallt. Superfint. Wow, snälla. Här är jättefint ut eller? Skål. Wow. Kolla mina kinder. Shit pommes, okej. Också supertjusigt, vilken testa nytt smink hörni. 10 utav 10 utav 10 hela tiden bara. Jag är klar med mina underögon och sen ska vi testa bronzer och så. Okej, så det här nya svenska märket då. Jag köpte allt det här själv. Jag köpte hela deras kollektion i typ en bundle för ett tag sedan. Och det har bara inte blivit av att jag testat. Och de har då läpppennor. Och de heter, läpppennorna heter, så här ser loggan ut. För, ja, jag vet inte om ni får någon fokus, men för preferens så ser de alltså loggan ut så här, nej så här. Och det här är deras creamy lip liner. Oj, jag hade visst, oj det hade visst hamnat en Bare Minerals eyeliner i den påsen. Men de har tre stycken creamy lip liners i Abella, Darden och Cherry. Och jag tror att jag ska använda Darden. Det tror jag är min kind of color. Sen så har de då släppt, nu vet ju inte jag om de har släppt någonting mer sen jag beställde de här grejerna, för det är ett litet tag sedan och jag fattar inte att det inte blivit av. Men jag har alltid tänkt att jag bara skulle göra, ni vet, en swatch video eller någonting, så har det liksom inte blivit bara. De har i alla fall tre stycken andra läppprodukter. Det är Lip Glaze, Creamy Matte Lipstick och ett Lip Gloss. Så Creamy Matte Lipstick är i de här färgerna, som heter då samma sak. De matchar väl då Darden, Cherry och Abella. Då tar jag också Chardon där, ja, och samma sak här. Lipglazen finns i fyra färger: Darden, Shaquilla, Cherry och Abella. Eller kanske Abella. Nej, Abella, ah, förlåt. I'm so sorry. Jag tar matchande där också då, Darden då. Och sen så har de ett glossy lipgloss i Laylay, som är någonting annat då. Lipglazen tror jag är som väldigt väldigt pigmenterade lipgloss typ. Eller så. Medan lipglosset kanske är mer, jag ska bara kika på den. Som vi inte, åh, kolla vad snygga de är. Så här ser alltså den ut. Ah, det här är, åh. Mm, det här är alltså det genomskinliga glosset. Jag kommer att använda det här någon gång framöver såklart. Men nu fokuserar vi då på, oj oj, på de här sakerna som jag valde. Liplinen, läppstiftet och lipglisen, allihopa med samma namn, Darden. Darden, jag är så ledsen. Jag vill lova att jag inte gör så för att vara dum. Nu ska vi se här. Oh, gud, läppennorna ser precis ut som Kaja Cosmetics. Okay, jag börjar med läppennan. Superfin formula på läppennan. Identisk både lock och penna och känsla som Kaja Cosmetics penslar. Är de gjorda på, eller penslar, vad heter det? Läppennor, undrar om de är gjorda i samma fabrik.
vanligare än vad man tror. På förpackningarna här, nu har jag inte tittat på nätet då för att jag sitter och spelar, men på förpackningarna så står det bara formulated in Sweden, men inte vart de är gjorda någonstans. Så jag kan inte svara på det. Men jag kan säkert jämföra ingredienserna för att det är kul. Superfin läppstiftsformula, precis den typen utav, eller gud vad svårt det är när man pratar om flera produkter. Läpppennformula, precis det jag gillar. Det är en träpenna, den är vaxig så att den kommer att hålla fint. Den här färgen är ju ljuvlig. Fy fanken vilken fin färg. Och sen är det då läppstiftet. Och kolla här, de här är så snygga hörni. Kolla vad snygga de är. Alltså jag har sett de här på Instagram massor ju. Det här är då i samma färg. Oh, det är lite här, du vet den här typen av rosa som jag gillar. Gud vad krämig. Är de här matta? Creamy matte lipstick. Väldigt, väldigt tunt läppstift. Sjukt snyggt. Väldigt, väldigt tunn formula. Känns inte uttorkande. Och de är la matta. Men inte tvärmatta. Wow. Okej. Okay. Oj. Okej, okay, oavsett. Så himla fin. Vi dundrar väl på lipglaset också uppe på det här. Känner jag. Men snälla. Det här är värsta jag vet. Kartonger alltså. Läska företag. Alla företag i hela världen slutar med kartonger. Snälla, det här är alltså lipgliss. Okej. Jag önskar att alla tre färgerna då, de heter ju samma sak då, Dardan. Jag önskar ju att de var lite mer lika varandra. Alltså om jag sort så här bredvid varandra så ska ni se. Läpppennan är liksom lite mer, vad ska man säga, brun. Läppstiftet är väldigt, väldigt rosa. Ganska varmt rosa. Och lipglisen är väldigt, väldigt kallt rosa. Förstår ni vad jag menar? Jag önskar att de här var lite mer lika varandra, framförallt i undertonerna. Jag har inget problem att en läpppenna, läppstift och läppglis har samma namn, men de är lite så här olika mörka. Det handlar ofta om hur man vill definiera. Den här läppen på mig är ljuvlig. Lipglisen känns så tunn, otroligt pigmenterad och väldigt bekväm. Men jag önskar att de här hade lite mer samma underton. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar med att den här är typ neutral, mitten är varm och längst ut är kall typ. Men jävligt snygg kombo alltså. Undrar om de där läpphänderna gjorda på samma ställe som Care Cosmetics. Jag skulle inte bli chockad alltså. Sjukt lik både i pennform och formula. Så himla fint. Och där hörni är jag färdig med dagens testa nytt smink och oh my god, jag vet inte ens vad jag ska säga. Alltså allt har varit så himla bra i den här videon. Jag är helt besatt utav Gloss Gods ögonskuggspalett. Jag känner mig så jävla snygg. Älskar läppprodukterna, älskar basen. Bronsen är fantastisk, pudret ifrån Make the Make, ljuvlig. Alltså allting är bra. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Är det någonting som jag inte ens gillade? Till och med brynprodukten, du vet. De sitter som berget med den här browlift-gelen ifrån Gosh. Allting ser 10 utav 10 ut och jag älskar den här väldigt, väldigt somriga looken. Very good job everybody, very good job. I like it, vad gillar ni? Lova att lämna alla kommentarer nedanför. Som sagt, Margareta ger er ju 10% på Gloss Gods paletten om ni är sugna på dem. Och allt annat hos Gloss Gods såklart. Allt annat har jag länkat med reklamlänkar nedanför i min beskrivning. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Tack för att ni hängde med mig idag, så syns vi igen snart.